semmoinen. Can we, when you can we paint on your head a circle, a target, yeah. No, no. And then throw an egg on you. And we have paper and jacket so you don't get dirty. Yeah. Egg yeah, just on please, the head. Please, come on. And oh! Are you gonna win? Hope sure, so. Sure. When we get to what do this, pen? This. Yeah, pendulum. And then. Vem är bra att kasta? Ska jag kasta? Men du får ett kast så hårt. Och sen ska det kina vatten. Är det 3 meter till den då? Ja, och lite bakåt. Vänta, ska jag prova? Okej. Ska jag kasta det eller hur det? Så det. Du måste rätt, du har bara 2 ägg. Fiffi Vittu, he 100 poäng per lagmedlem.